called Knee. No, I am not. We don't see our internet now. We don't see it. We don't see it. We don't see it. Med den här brorsan. Värsta björn, kolla han äter oss. Oh my, oj sorry. Du ser vad jag tog alltså, det här är Victors mat. Du ser vilket hon tog, och där är han. Han ska äta bli fet som en björn. Oj, han skiter i mig.